så hemskt mycket. Jag för detta förbundsordförande för djurens rätt är jag ju. Och numera så finns jag på Stockholms universitet där jag läser statsvetenskap. Så det känns extra roligt att få vara inbjuden här. Och det finns lite grann en så här karriär även efter att man varit förbundsordförande. Och nu ska vi få prata om ett av mina favoritämnen som är djurrätt och politik. Och jag ska säga bara innan vi börjar också att när det handlar om just politik så brukar i alla fall inte jag göra någon jättestor skillnad mellan djurrätt och djurskydd. En del av er är säkert förtrogna med att man ibland gör en sån skillnad. Men när jag pratar om djurrätt i politik så handlar det ganska mycket om de konkreta förslag som vi kan lägga fram för att jobba med djurrättsfrågor. Så den här, den här stunden då som vi har framför oss tänkte jag att vi ska titta på dels vad tycker väljarna och så vad har riksdagspartierna gjort. Men den största delen av det här passet kommer ändå vara att titta framåt. Och det är ju snart EU-val, inte så långt bort. Så att jag kommer att göra lite utblickar till EU också. Så att ni får en liten insyn i det också. Men vi drar igång och börjar bara snabbt med att liksom titta vad tycker väljarna när det gäller djurrättsfrågor. Och då har vi faktiskt ställt frågan just om djurrätt. Och där, nu ska vi se här, nu händer det som jag ska se här. Nu verkar hoppa lite grann, men jag tror att det funkar ändå. Frågan var i vilken utsträckning kommer djurrättsfrågor att få betydelse för dig när du väljer parti? Och den frågan ställde djurens rätt med Novus inför valet i höstas. Och vi visste väl någonstans att de här frågorna är viktiga för många väljare på ett grundläggande plan. Men de seglar ju sällan upp inför valen. Det är ju sällan liksom det blir en snackis om djurens frågor inför ett val. Men det vi kunde se i alla fall när vi fick resultaten, det var att våran aning om att djurrättsfrågorna var viktiga för väljarna visade sig vara sann. Därför att om ni ser här så var det 46% av de som svarade som sa att djurrättsfrågor är mycket eller är viktiga i mycket eller ganska stor utsträckning när man som väljare då väljer parti. Sen kan vi också titta på några bara specifika frågor, och jag vet inte, det är en liten text där, men jag tog med några sakfrågor där man kan se vad tycker väljarna i specifika frågor. Den första där till vänster, det är 43% som svarade att de håller med om att vi behöver minska köttkonsumtionen. Sen kan man titta på signifikanserna, och då, ja, inte helt förvånande, så är det flest kvinnor. Men det som är allra mest som håller med om att vi bör minska köttkonsumtionen, men det som kanske är allra viktigast inför framtiden och som kan vara avgörande för det mod som politiker kommer att visa, det är ju vilka åldrar. Och då är det 2/3 i åldersgruppen 18-29 år som tycker att vi behöver minska köttkonsumtionen i Sverige. Sen en annan fråga som är väldigt förknippad med djurens rätt, det är ju en fråga som djurens rätt har jobbat länge med, det är ju pälsdjursfarmning. Den frågan ställde vi också. 75% av svenskarna som anser att det inte ska vara tillåtet att föda upp djur i bur för pälsens skull. Återigen så är det kvinnor som sticker ut om man tittar på signifikanserna, 83%. Men när det gäller till åldersgrupper så är det mycket jämnare. Där är det både yngre och äldre som är starkast för ett förbud mot uppfödning av minkar i burar för pälsen. Sen den tredje frågan här, den var faktiskt inte vi som frågade, utan det var Miljöpartiet som frågade den via Novus. Och det var, om ni kommer ihåg inför valet, så pratade man om antibiotikaskatt, eller skatt på fulkött tror jag det kallades också. Så 79% tycker att vi ska införa en skatt på importerat kött. Och det var det som kallades för antibiotikaskatt, för att det är ju som då är kött som kommer från djur som har fått mer antibiotika än vad de har fått i Sverige.
Men summa summarum, varför jag visar det här, det är egentligen bara för att de här frågorna engagerar ju. Och det är ju någonting som politiker inte riktigt har förstått sprängkraften i. Men här finns det mycket tryck, tror jag, om man som politiker driver de här frågorna. Nu har vi har ju fått en ny regering nu, vi är inne precis i början på nästa mandatperiod. Men det kan ändå vara intressant att titta vad gjorde riksdagspartierna för djuren under förra mandatperioden och vilka partier var det som stack ut och som gjorde mest. Så vi gjorde så att innan valet under våren, sommaren förra året så granskade vi vad har partierna gjort. Och när jag säger vi så menar jag djurens rätt, för jag var ju fortfarande på djurens rätt då. Så jag satt och gjorde den här granskningen och tittade, vad har partierna gjort i riksdagen för, eller regeringen, för att minska antalet djurförsök, för att få bort pälsdjursfarmerna, för att förbjuda vilda djur på cirkus, vad har man gjort för att minska köttkonsumtionen, för att fler djur ska få gå utomhus, vad har man gjort för att förbättra för hemlösa katter. Så det var sådana frågor som vi kikade på. Och resultatet, det blev ungefär att det blev så här. Och då så ser ni ju att det är tre partier som hamnade på prispallen som utmärkte sig. Och jag ska säga att det är alltid lite svårt när man granskar, när man gör sån här granskning, därför att två av de här partierna, alltså Miljöpartiet och Socialdemokraterna, de satt ju i regering. De sitter i regering nu, men de gjorde det även förra mandatperioden. Och det gör ju att man granskar dem på lite andra villkor än de partier som bara har suttit i riksdagen. Så ni kan ha med det. Men jag tänkte att jag börjar också med att berätta om tvåan och trean där. Som ni ser kunde de få 10 poäng som högst i vår granskning. Och det var ifall de hade jobbat eller något resultat inom de 10 frågor som vi granskade. Och ni ser att Miljöpartiet och Socialdemokraterna, de hamnade på 7. Faktiskt så var det så att Miljöpartiet, de hade en halv, alltså de hade lite bättre än Socialdemokraterna. Det som man kan se här och slutsatsen så går att dra, det är ju att Miljöpartiet, de gick in i förra mandatperioden med en väldigt ambitiös djurskyddspolitik. Och de levererade mindre än vad de hade sagt. Men det som är så intressant, det är ju att Socialdemokraterna som de var i regering med, de gick in med inte lika ambitiös djurskyddspolitik och faktiskt gjorde lite mer än vad de hade sagt. Så att Miljöpartiet hade ju en effektiv effekt på Socialdemokraterna och lyckades dra med dem till att göra lite mer, även om det gjorde att Miljöpartiet fick lite mindre gjort. Men det var de två regeringspartierna. Vänsterpartiet gick det ju väldigt bra för den här granskningen. 9 av 10. Men då är det ju så också att Vänsterpartiet hade en väldigt gynnsam position i förra mandatperioden. Som de kanske inte riktigt har samma gynnsamma läge de här 4 åren. Men Vänsterpartiet hade ett budgetsamarbete med regeringen. Så de kunde få igenom vissa frågor, bland annat som rörde djurförsök, var en sån konkret sak som Vänsterpartiet fick igenom. Men de var också i opposition, så de kunde med ganska stor frihet driva frågor i riksdagen, vilket de också gjorde. Och de hade Jens Holm, en riksdagsledamot, som var talesperson för de här frågorna och som var enormt aktiv. Så där kan man också se hur ett parti som har en stark företrädare i de här frågorna kan göra rätt stor skillnad. Vänsterpartiet nådde till 9 av 10. Det de inte drev, och som gjorde att de inte fick full pott, det var att de inte drev frågan om djurskyddsmyndighet. Och varför de inte gjorde det, det var ju för att de hade det här budgetsamarbetet med regeringen. Så där ser man liksom hur, eftersom att en djurskyddsmyndighet skulle ha kostat, alltså det var ju en budgetfråga. Och då var de knutna av budgetsarbetet, så då kunde de inte lägga fram ett sådant förslag. Så där kan man också se hur partierna också måste anpassa sig liksom till den verkligheten som är. Jag tänker att vi kan ta dem i fallande ordning där. Liberalerna lite bättre än övriga allianspartier. Och det som gjorde att Liberalerna
fick ett extra poäng. Det var att de som enda alliansparti faktiskt hade förslag om minskad köttkonsumtion. De andra, och vad som gäller för allianspartierna överlag, det är att deras djurskyddspolitik går ut på egentligen att förbättra djurskyddet i övriga EU. Så de har inte så mycket politik för att förbättra i Sverige, men har en bra politik för att förbättra EU, vilket också är viktigt, för ni vet, djurtransporter, till exempel andra EU-länder som inte följer gemensam lagstiftning när det gäller grisar till exempel. Så det är inte, det är bra att jobba i EU, men man skulle kanske önska de hade fått fler poäng i vår granskning om de också hade haft politik för att förbättra djurskyddet i Sverige. Sen brukar folk fråga om Sverigedemokraterna, vad det är som skiljer. De kommer ju ändå där på fjärde plats. Och Sverigedemokraterna är ganska liknande som allianspartierna i det att man främst fokuserar på EU. Det som skiljer ut Sverigedemokraterna är att de har vissa frågor som är nationella som de också driver. Men jag brukar säga att de har drivit de frågor som, ja, men som då katter och vilda djur på cirkus. De frågorna har Sverigedemokraterna drivit i Sverige. Men Sverigedemokraterna, just när det gäller svensk politik, så har de duckat egentligen för de kanske stora och viktiga frågorna som rör med köttkonsumtion till exempel, eller pälsdjursfarmning. Så att men att de har drivit frågan om vilda djur på cirkus och katter gör att de ändå har, och djurskyddsmyndighet tror jag faktiskt också var med där, att de drev. Det gör att de får, att de hamnar på fjärde platsen där och sticker också ut jämfört med andra borgerliga partier. Är det några frågor kring den här bilden? Nej, men det är såklart. Ja, får jag fråga en sån? Jo, då sa de antibiotika, de importerar massa kött. Och kanske många som vet fan, kött som kommer från Polen. Det var någonting. Livsmedelsverket fick kontroll eller inte? Om man fan om jag. För att till exempel nu, jag tänkte bli vegetarisk, va? Om jag nu tittar, precis nu tittar vegetarisk hamburgare 150 spänn. Om man går till McDonald's kostar halva priset. Ibland tänkte på pengar, va? Ja, men precis. Du, McDonald's har ju också en vegansk burgare på 25 spänn. Ah, så att, jajamän, yes. det har de. Men visst, med antibiotika är ju ett problem. Och det ska ju, alltså, antibiotika är ett problem dels för hälsoskäl, men det är också ett problem därför att om man ger antibiotika till djur, man ger ju antibiotika till djur för att maskera dålig djurhållning. Så det, men jag tror din fråga var om det kontrolleras. Och det var lite det som Miljöpartiet ville, att man, Miljöpartiet ville ju ha en antibiotikaskatt. Så att det köttet inte skulle komma in. För att det är inte olagligt att importera det köttet. Alltså det är liksom del i handeln. Men det man skulle kunna göra i Sverige då, som Miljöpartiet ville göra, det var att ha en skatt på det köttet som gör att det blir dyrare. Och då kanske den här burgaren som importerar från Polen skulle bli dyrare också, så skulle man välja ett annat sätt. Ja, men vad var det som hände då rent konkret under förra mandatperioden? Vi ska strax lämna den och titta framåt. Det hände en del konkreta bra saker för djuren. Vi fick en ny djurskyddslag bland annat. Men den hade kunnat innehålla faktiskt fler förändringar. Särskilt med tanke på att det tog nästan 10 år att komma fram med den. Men den stora saken i den djurskyddslagen, eller i samband med att den djurskyddslagen antogs, det var att vilda djur på cirkus blev förbjudet. Och det gäller från i år då. Sen en annan sak var att Sverige gjorde viktiga satsningar för att vi framåt ska kunna minska antalet djurförsök. Så att det här centret kallas för 3R-center.
Och det instiftades och det fick finansiering under förra mandatperioden. Och det är också en viktig byggsten för att vi ska kunna jobba vidare och komma bort från djurförsök. Men det är egentligen bara första steget. Så att vi är absolut, vi är långt ifrån klara. Men det jag skulle säga att det var de två sakerna som var de två liksom större saker som rent konkret förändrades för djuren. Sen i den här djurskyddslagen så fanns det vissa saker där ja, men regeringen borde egentligen ha kunnat gå längre. Den ena är ju, jag visar en bild på katterna, där handlar det om att vi behöver ha ID-märkning, registrering och kastrering av hemlösa katter. I Belgien till exempel så är det redan infört. Det finns liksom inga skäl egentligen att fortsätta att utreda det i Sverige. Men vi har en utredning nu om det. Och sen så var det minkarna där det också blev en utredning istället för att regeringen gick fram och sa okej, men det här ska avvecklas eller vi ska ha en styrd avveckling av det här. Så som man gjorde i Norge där det kommer att vara avvecklat för 2025. Men istället blev det en utredning och den utredningen är genomförd nu. Och de här har ju utretts på längden och tvären och på höjden och att alla håll. Och den här nya utredningen gav inte heller egentligen någonting nytt, utan man konstaterade mer att men det behövs mer forskning. Så de här två var ju de två stora besvikelserna från förra mandatperioden och där vi behöver fortsätta att jobba också. Jag frågar, ja? När det gäller de här pälsfarmarna så är det väl... Det är ju en rad länder som har förbjudit det väl i Europa senast. Vad är det som skiljer? Vad är det för fel i Sverige? Varför lyckas vi inte i Sverige? Eller varför är vi så långt efter? Ja, det verkar som att i Sverige så vi är väldigt noga med forskning och vetenskap. Och då blir att vi har de här utredningarna. Och sen så är det som att de här utredningarna... De konstaterar ofta att det behövs mer forskning och då är där man liksom hamnar i någon slags, det kommer liksom aldrig vidare. I andra länder, så i Nederländerna till exempel, då sa man bara att folket i Nederländerna vill inte ha det här, så det är inte moraliskt rätt. Vi förbjuder det av etiska skäl. I andra länder så kan det vara med att man har tittat på den forskning som finns och så har man sagt antingen att osäkerhetsfaktorerna, att man, även om man inte man kanske inte kan få exakta svar i forskningen, exakt vad minkars naturliga beteende är. Men man säger att okej, det här är rovdjur, man kan inte ha rovdjur i små burar. Vi vet ju det med katter till exempel, att man kan inte hålla katter på det sätt som man håller minkar. Och då har man förbjudit av de skälen. Men här är det som att vi har... vill att istället gå med via utredningar och så ha forskning. Och den forskningen som har gjorts på minkar, den är ju inte, alltså forskningen är ju inte neutral liksom på det sättet. Utan viss forskning har man ju forskat på minkar där utgångspunkten har varit bursystemen och titta på hur man kan förbättra utifrån befintliga bursystem. Men istället skulle man behöva titta på minkar i det vilda. Så den här utredningen som kom nu, den var väl lite mer liksom inriktat på att man faktiskt bara tittade på bursystemen. Och man sa också att skulle man ha gått utanför det så skulle ju inte minknäringen kunna fortsätta att existera. Så, men sen så tror jag också politiskt mod är ju kanske grundfrågan där. Därför att i andra länder så har man nog haft, det är nog så att det har funnits mer politiskt mod att agera i den här frågan än vad vi har haft i Sverige. Men har du mycket minkfarmar i Sverige? Liksom, hur stort är det? Liksom? Hur många det är? Ja. De är inte så många. Runt 70. Det är runt 1 miljon skinn som exporteras per år. Så det är en liten näring och den är liten ekonomiskt också. Men jag tror att det handlar i Sverige om att man är lite rädd för ett sluttande plan. Så man förbjuder en lantbruksnäring så kan det spilla över på andra näringar. Så jag tror att det kan vara det som ligger bakom. Att man vill inte göra skillnad mellan olika typer av produktion. Liksom, beroende på om det är för mat eller om det är för päls. Ja. Ja.
Apropå de modiga politiker och skillnaden till de övriga EU-länder, är det så att Sveriges, framförallt problemet att Sveriges politiker är fegare eller att våra lobbygrupper från de här näringarna har större inflytande i Sverige? Jag tänker din erfarenhet från EU och övriga EU-länder. Är våra lobbygrupper från de här näringarna starkare? Eller har... alltså jag tycker inte det riktigt. Sen är det alltid svårt att veta hur tajta banden är. Det kan vara väldigt tajta band kanske ändå. Och vissa länder, till exempel Danmark, där har man ju väldigt nära band mellan politiker och näring. Samma sak i Finland, och det är ju de stora pälsproducerande länderna. Och det kan hända att i Sverige också att det finns liksom väldigt, väldigt tajta band. Men, Det kanske är så att de politikerna som är föregångare är så mycket modigare helt enkelt. Men jag tror det. Och sen tror jag lite grann i Sverige också att det spelar in den här självbilden som vi har. Det arbetar nog mot det här också, att vi har den här självbilden av att den djurhållning vi har i Sverige är bättre än andra, och då är det bättre att vi har kvar det här. Även om alltså, när det gäller pälsfarm, det ser ju samma ut liksom var man än tittar. Så det är ju, ja. Jag tänkte bara inom miljöpolitik har vi den här försiktighetsprincipen. Finns inte samma, eller motsvarande djuret, om man säger att om man ska forska ihjäl sig, kan man inte bara säga att vi vet, om vi inte vet så tar vi det säkert för osäkert. Men det, vi kan inte ha det, för vi vet inte hur mycket de lider. Precis, men jag håller med dig. Och den har man faktiskt också framfört från visst forskningshåll. Så de forskare som vill förbjuda det här har faktiskt åberopat försiktighetsprincipen och sagt att den, eftersom vi inte vet, så bör den gå före. Så att och den är absolut relevant. Och jag tror också att den används i argumentationen i en del andra länder. Ska vi titta lite framåt då? Jag ser att tiden går så fort. Och vi kollar framåt. Jag tänker att jag går igenom några. Jag valde ut tre stycken frågor som vi kan titta lite närmare på. De tre, svårt att alltid säga om det viktiga, men alltså tre stora frågor. Tre frågor som jag tänker att, ja, men det här är frågor som politiker i Sverige behöver ta tag i under kommande mandatperiod. Och nu är vi här på Vegoforum, och vad passar bättre då än att börja med minskad animaliekonsumtion. Och det jag tänker är att det viktiga här, alltså som vi behöver, det är ju en handlingsplan för halverad köttkonsumtion. Till 2030 satte vi på Djurens Rätt, jag vet inte, flera andra organisationer som också har 2030, och det har ju att göra med Agenda 2030 då, som hållbarhetsmålen, FNs hållbarhetsmål. Och här, alltså i kommunen, att satsa på vego, vända på perspektivet och ha införa vego som norm. Minskad animaliekonsumtion hör ju ihop med att djuren i livsmedelsindustrin också ska få det bättre. För de som ändå äter kött, så behöver ju det köttet komma från djur som har haft det bättre. Och den lägsta nivån, det bör ju vara utevistelse. Kor får ju komma utomhus, men hur är det med grisar, kycklingar, hönor? Så det som motsvarar egentligen kravmärkning då, bör ju vara lägsta nivån i till exempel offentlig upphandling. Och det är en sån sak som är jättebra att göra i kommunen, och det är ju något som man faktiskt kan ta reda på i den kommun där man bor. Om det, ja, men hur det ser ut, och sen också antingen ta kontakt med politiker själv, eller kanske om det finns medborgarförslag, så är det ju också ett sätt att få upp den frågan. Och det här är inget som strider mot upphandlingslagarna, de här EU-lagarna? Man kan ställa krav på att, alltså man kan beskriva hur djuren har haft det, så att man kan som kommun ställa krav på att, ja, men det här köttet ska komma från djur som har fått gå utomhus, okay, och böka och beta. Det man inte får skriva är att det ska komma från en specifik geografisk, nej, plats, nej, som att det ska vara svenskt till exempel. Man kan sätta villkor på hur det också. Man kan, precis, man får beskriva då att djuren ska gå utomhus. Så tänkte jag faktiskt prata lite grann om EUs gemensamma jordbrukspolitik nu när det är EU-val och så. För att vad vi äter, det styrs ju faktiskt till stor del också av, ja, den där pengapåsen där och hur den sen riktas. Är det någon som har koll på CAP, som det kallas, det är ju som gemensamma jordbrukspolitik? Lite grann. Så jag tänker jag kan gå igenom bara jättekorta drag. Men EUs gemensamma jordbrukspolitik,
det var en av de första policyområden som EU började samarbeta kring. Så det, och det här är en ganska gammal policy och den har varit svår att förändra. Och som jag ser så har den en inbyggd svårighet, och det är att den ligger så i otakt med resten av samhället och med EUs medborgare. Jag ska förklara varför. 40% av EUs budget går till jordbruksstöden. Så det är en ganska stor pengapåse som går till bonden. Och när de pengarna sedan fördelas, så då avgör vi liksom åt vilket håll vi, alltså vilket håll, vilken typ av produktion vill vi ha? Vilken typ av produktion vill vi uppmuntra i EU? Och det har gått mer åt det här hållet. Just nu så finns det flera organisationer, och särskilt de stora paraplyorganisationer som samlar, ja, med exempel Djurens Rätt då, som är medlem i Jugo for Animals. De paraplyorganisationerna jobbar i Bryssel nu med den här reformen av den gemensamma jordbrukspolitiken för att styra så att vi får mer växtbaserat och också bättre djurskydd, djurvälfärd, för det hör ju ihop. Och att man försöker att styra bort, som det ser ut idag, så uppmuntrar ju den här jordbrukspolitiken mer intensiv uppfödning, och så har det sett ut liksom genom årtionden så länge vi har haft det här. Det gör att vi behöver flytta därifrån och hit. Och det kan inte se enkelt ut, det finns en väldigt inneboende tröghet i det här systemet, men det betyder ju inte att vi inte ska göra det, därför att vinsterna med att kunna påverka CAP är väldigt stora, därför att det avgör, och CAP står ju för Common Agriculture Policy, så ni vet det. Det avgör vilken matproduktion som EU har, antalet djur och hur de djuren föds upp. Det målet som Jugo for Animals har satt, och som flera andra också djur- och miljöorganisationer som jobbar i Bryssel har satt, det är faktiskt liknande det som vi har, som vi i civilsamhället har satt här i Sverige, men som var till 2050, att halvera konsumtionen i EU av kött, mjölk, fisk och ägg till 2050. Och då är ju det här CAP ett väldigt viktigt verktyg. Ja, ni förstår ju att det är så mycket pengar. Så det styr väldigt mycket av det vi kan göra. Sen ska jag bara snabbt ta två stycken områden till här i Sverige som är viktiga för djurpolitiken och som kommer att kunna göra stor skillnad för många djur. Även om livsmedelsindustrin är ju den som gör störst skillnad. Men här till exempel djurförsök. Där har det alltså bara de senaste åren hänt så mycket. Så att den här frågan, jag är väldigt optimistisk i den här frågan. Den var länge så här, vad ska man göra? Den kändes nästan oöverkomlig. Men här har det ju hänt mycket på forskningsfronten som gör att vi faktiskt kan börja ersätta djurförsök. Och inte bara ersätta djurförsök utan också få bättre forskning. Eftersom att med nya modeller så kan vi mer titta, alltså vi kan få mer specifika modeller som är specifika för människan. Här har ni Stina Oredsson som är cancerforskare nere i Lund. Och hon är en av dem som håller på med avancerad cancerforskning och helt djurfritt. Djurförsöksfritt. Och inom EU så förs också den här diskussionen att vi behöver en EU-strategi för hur vi ska fasa ut djurförsök. Och då pratar jag om just om medicinsk forskning, forskning för vacciner, olika typer av säkerhetstester. Allergier ökar ju jättemycket för vi omger oss med mycket kemikalier. Så allergitester är ett stort område där det kommer att öka. Och där behöver vi redan nu liksom börja ställa om till djurfria metoder. I Sverige så skulle vi behöva ha en nationell handlingsplan för hur den här övergången ska se ut. Och, alltså det, när man håller på sånt här så ser man så väl att Sverige är verkligen inte bäst. För det, Nederländerna, de har redan en sån här handlingsplan. Så de har som mål att fasa ut många djurförsök till 2025. Belgien vet ni är indelat i regioner. Brysselregionen har också antagit en liknande handlingsplan. Så att det finns också
exempel att titta på för Sverige. Pälsdjursfarmning har jag redan pratat om en del, men den är också med i de här tre frågorna som jag ville flagga för er när det gäller djurpolitik. Det är inte så mycket att säga om den egentligen. Frågan finns också på EU-nivå. Nu är det ju många länder som redan har förbjudit. Jag minns inte exakt på rak arm för att det tillar in nya hela tiden, men säg att det är runt 12-13 medlemsländer som redan har förbjudit. Så nästan hälften faktiskt. Men att försöka också då att stötta varandra för att få fler länder att förbjuda det här. Och vi skulle ju hoppas att Sverige skulle ha varit en av de länderna, men vi får ju se hur det går. Vi får ju fortsätta jobba på helt enkelt. Det är ju inte... Men man hade ju kunnat önska ändå att vi hade varit lite mer framkant där. Kommande mandatperiod då, nu är det ju viktigt att hålla politikerna till svars och se vad det var de lovade att de skulle göra innan valet. Och då ser ni att jag har satt sådana här bockar. Det är de partier som har liksom gett svar som jag bedömt ligger i linje med det som vi på djurasätt tyckte var en bra djurpolitik. Där det är tomt, det är inte det att de inte har svarat. De har svarat, vi har börjat att de svaren var inte bra nog för att kvalificera för en där checkmarkering. Och då vet ni, vi har Socialdemokraterna och Miljöpartiet i regering. Så det ser ut ungefär som det gjorde inför förra mandatperioden. MP har en väldigt ambitiös djurpolitik och Socialdemokraterna är lite mindre ambitiös. Vänsterpartiet också ambitiöst. Sen ser ni det så här också att när man tittar på, alliansen finns ju inte längre, men om man tittar på de forna allianspartierna så är det ju EU-frågor återigen som de, där de vill göra skillnad. Undantaget är Liberalerna. Och SD är väl lite förvånade över det här faktiskt, att de bara fyllde i ersätta djurförsök. För de brukar, jag skulle tro att de egentligen borde ha fyllt i här också. Men sen hörde jag att de hade någonting, just när de fick så mycket sådana här enkäter, att de inte ville fylla i enkäter. Eller det var någonting sånt. Så de gav väldigt så här luddiga svar. De ville inte bli bedömda helt enkelt. Så de gav väldigt luddiga svar. Så det var svårt att avgöra precis exakt vad det var de ville. Så att, där har jag faktiskt med en nypa salt. Jag vet inte exakt vad det är de hade lovat och inte. Att det var väldigt, väldigt luddiga svar där. Så det här är vad vi har att jobba med framöver, vad vi kan förvänta oss. Ska vi prata lite EU-val också? Jag tror att vi hinner om några minuter. Och då är det ju så att vi har pratat om djurtransporter redan. Djurtransporter är ju en viktig EU-fråga. Och ni såg där att där finns det ju stöd från nästan samtliga partier att jobba. Det finns en kampanj för EU-valet som heter Vote for Animals 2019 EU. Djurens rätt kommer att driva den kampanjen här i Sverige. Men den finns också på Europe for Animals hemsida. Och där så, här är de två svenska EU-parlamentariker som har skrivit under den nu, att de står bakom det manifestet och att de lovar att de kommer att jobba för djurskydd i EU. Och då är det Jakob Dalunde från Miljöpartiet och Fredrik Federley från Centerpartiet. Sen är det ju så att, nu hoppas jag att alla här har tänkt att rösta i EU-valet. Men det är ju väldigt lågt valdeltagande i EU-valet och det är ju ett problem. Därför att EU-frågor är viktiga och EU-frågor påverkar djuren. Och det är också så att EU-parlamentet är ju den enda direkt, alltså det är ju den enda faktiskt demokratiskt, direktdemokratiskt valda institutionen i EU. Så det är viktigt att rösta i EU-parlamentsvalet. Och EU-parlamentet har faktiskt ökat sin makt genom åren. Och de är numera, så att lagstiftning ska ju godkännas av bland annat EU-parlamentet. Och EU-parlamentet har också en roll att granska kommissionen. Och jag ska visa, för man kan ju tycka så här att jaha, EU det är stort och det är
det händer ingenting, det är svårt liksom att få igenom saker. Men det finns vissa saker som är på gång. Bland annat så finns det just nu ett medborgarinitiativ som handlar om att förbjuda burhållning. Egentligen av alla djur, så det rör kaniner, det rör, men för oss i Sverige så handlar det kanske mest om burhönor. Så att förbjuda burhållning av hönor, men också av kaniner som är vanligt i övriga Europa, att de hålls i bur. Ett medborgarinitiativ, det betyder att det ska vara minst 1 miljon EU-medborgare som har skrivit under. Och det är på ganska god väg faktiskt. Det är över ett halvår kvar som ska lämnas in, och det är över hälften av namnen som har kommit in. Så det ser ganska bra ut. Och det var ett verktyg som kommissionen instiftade för att öka demokratin i EU. För att EU har ju ett problem med demokratiunderskott. Nu är det så att det har lämnats in ett antal sådana här medborgarinitiativ, men det har aldrig hänt någonting med dem. Så kommissionen har ignorerat dem hittills. Men någon gång ska ju vara det första då kommissionen faktiskt agerar och lägger fram ett förslag på lagstiftning. Så att det här burmedborgarinitiativet är på gång nu och kommer att vara klart en gång till hösten. Men sen tänkte jag att jag skulle bara visa ett exempel på liksom vad svenska EU-parlamentariker gör och kan göra i Bryssel. Och här har ni Fredrik Federley, och han är faktiskt den, han är ju centerpartist. Och han är faktiskt en av de svenska EU-parlamentariker som har gjort mest i djurskyddsfrågor i EU under senaste perioden. Och då har parlamentet har ju en granskande makt, och här skriver han om djurtransporter att han vill att det inleds en formell granskningsprocess mot kommissionen. För kommissionen har vetat om problemen med djurtransporterna, men har underlåtit sig att agera. Så att det har varit väldigt mycket hans fråga som han har lyft flera gånger under mandatperioden. Sen tänkte jag bara avsluta, för att nu har vi ju pratat liksom om olika djurskyddsfrågor. Och så kan man ju fundera så här, ja men djur behöver ju egentligen, alltså det är klart att vi ska skydda djur, men vi vill ju mer. Alltså djur behöver ju ha någon form av grundläggande rättigheter, för att i djurskyddslagar så är ju djuren, de är ju ändå alltid objekt, de är ändå alltid våra ägodelar. Och hur skulle man kunna börja jobba för att djur faktiskt ska få vissa grundläggande rättigheter? Det finns ju i, om man säger, EUs grundlag kan man säga, kallas ibland Lissabonfördraget, så finns den här skrivningen att unionen och medlemsstaterna ska fullt ut ta hänsyn till välfärd för djuren som kännande varelse. Det är en ganska stark skrivning, men den används inte så ofta. Och det är också upp till oss att faktiskt börja använda den. Och det som Europe for Animals har i sin strategi, det är att börja jobba med att försöka få den skrivningen eller liknande skrivningar i de nationella grundlagarna. Constitution står det där, grundlagar på svenska. Så att man liksom har en skrivning om skydd för djuren i grundlagen. Grundlagen är ganska svåra att ändra, men återigen, alltså håll ögonen på Belgien, säger jag bara, för att i Belgien händer det ganska mycket nu. I Belgien så finns det ett förslag nu om en grundlagsändring där man ska skriva in djur som kännande varelser. Och det är en ganska stor grej. En annan sak som är speciell med Belgien, det är att man har gjort det här. Man har separerat jordbruksministerier från djurskydd. Så i Sverige, vet ni, så ligger djurskyddet under landsbygdsdepartementet och under Jordbruksverket. Det gör ju att djurens intressen väger liksom ganska lätt. Det handlar mycket mer om näringen. I Belgien har man ju 3 stycken djurskyddsministrar. Nu vet man, de har 3 regioner. Man har 1 djurskyddsminister per region. Och jag tror att det är det som bland annat gjort att Belgien faktiskt kliver framåt i djurskyddsfrågor, och att det har börjat hända saker där. Så man kan se att det är ganska kraftfullt att börja separera ut djurskydd från jordbruk. Så det där är något som jag tänker att man skulle kunna, vi kan fundera på för Sverige också. Vi behöver den här djurskyddsmyndigheten.
vi behöver djurskyddsminister. Och att man kan börja i den änden för att liksom lyfta djuren på deras egna villkor och inte alltid knutna till näringen. Det var det. Vi har några minuter för frågor, säger jag. Ja. Jag tänkte de få år som vi hade i djurskyddsmyndighet, har man sett att det verkligen hade någon betydelse? Eller var det för kort tid? Det var, alltså det, så var det, den var, det var nog så att den var kanske lite före sin tid. Mm. Men den gjorde ju, den producerade ju bra material och bra riktlinjer. Och jag tror att den hade nog behövt ha lite mer. Det som hände med den var ju tyvärr att den också, visst av det arbete de gjorde som var jätteviktigt, men att det blev lite hånat. Så att det såg som att de höll på med små petitesser, men som inte är det. Men det kan vara lätt att göra sig roliga över djur. Finns det fler frågor? Sista ja. Frågan. Jag undrar också, om det i framtiden hoppas inte, tror du att bonde och ska bli fattig? Om bönder blir fattiga i framtiden? Men jag tror att det handlar för bönder om att ställa om. För det händer ju saker i omvärlden. Allt fler vill äta växtbaserat. Och det finns ju en marknad där. Men jag tror att tyvärr så är kanske inte alla, men många lantbrukare är nog fast i tanken om att det är djurproduktion och man ska ha mjölk- och köttproduktion. Men som lantbrukare så producerar man ju mat. Och det är det också som egentligen är poängen med hela EU:s jordbruks... jordbrukspolicy med gemensamma jordbrukspolicy. Det är att producera mat. Det är inte att producera djur. Utan vi måste liksom tänka bredare. Så jag tror att det finns en bra marknad för lantbrukare, för vi kommer alltid att behöva mat. Och de kommer att vara jätteviktiga för omställningen också till mer till en hållbar matproduktion. Så jag tror att det handlar mer om att producera annan mat. Ja, precis. Och att det finns pengar i annan mat. Ska vi ta en... Ja, vi hinner den sista snabb. Ja, så det här internationella förändringar som skapa en djurskyddsminister och djurskyddsmyndigheter. Sker det mycket arbete i Sverige för att liksom... Jag tror vi skulle kunna göra mycket mer. Jag tror att ibland är det lättare att jobba med de här ganska konkreta djurskyddsfrågorna. Och den där blir liksom lite på en annan, mer på en strukturell nivå. Så jag tror att vi skulle kunna göra mer. Det finns ju med i liksom vanligt lobbyarbete. Men jag tror att vi skulle kunna faktiskt prata mer om det. Och kanske liksom, debattera det mer. Vilka typer av minister ska vi ha och vad är det som händer med djurskyddet när det ligger under samma paraply som näringen. Men nu måste vi sluta. Tack så jättemycket.